Om vi snackar machokultur, för det är ju därför du är här. Nice. Typ. Vem vill vi nå ut till och vad har vi för budskap liksom? Generellt i mitt jobb så står jag ju framför barn och unga och tonåringar liksom. Det är framförallt den unga målgruppen som jag vill jobba mest med liksom, för att försöka få till det förebyggande, men alla egentligen. Alltså primära målgruppen för mig blir ju andra killar och män. För jag tänker att vi har väldigt mycket att vinna på det här, och det är för oss också, samtidigt som jag tycker att det är viktigt att få med de andra aspekterna hur vi beter oss mot andra. Men det rör ju verkligen alla, inte bara oss, och vem som helst kan ju bete sig på de här sätten och sprida det och förankra det. Det kan lika gärna vara vår killkompis som vår flickvän, som morsa och farsa liksom. Men det är vårt primära ansvar, tycker jag, så det blir ju oftast målgruppen. Ja, men jag tänker att liksom, det finns ju mycket att vinna där på att förmedla alternativa vägar för förvirrade unga människor som har en eller annan typ av bakgrund. Men du är också ute och snackar med näringslivet ju. Ja, en del där också. Inte så mycket kanske, eller? Det har ju mest blivit skolor som anlitar mig, så det är ju oftast den unga målgruppen. Men en del på organisationer och företag och fackförbund och lite sådana saker. Och då blir det ju antingen indirekt till målgruppen att man jobbar med barn och unga, eller arbetsmiljö liksom, och framtid, men också där indirekt den unga målgruppen, om någon är förälder eller liknande. Det handlar ju mycket om att vi ska försöka vara så goda förebilder som möjligt också i alla aspekter av våra liv. Men ja, lite bland. Jag fattar. Och jag tänker mig att i min podd här så är det ju tyvärr inte så många av de här ungdomarna som lyssnar, även om jag gärna vill hjälpa dem, för att vi alla varit unga och vi alla varit förvirrade, och vi vill fortfarande förvirrade på många olika 100%. sätt. Men vi kanske kan hjälpa föräldrar i så fall som har unga barn typ, kanske. Absolut. Eller ja, på något sätt. Vad börjar vi gräva? Vad är machokulturen? Jag är inte superinsatt, om jag ska vara ärlig. Ja, nej, men det är ingen fara. Alltså, jag använder det som ett begrepp för att särskilja mellan manlighet och någonting annat som blir destruktivt. Det finns massor klockrent med traditionella mansnormer, och då inte bara för killar, det är för alla egentligen. Alltså självsäkerhet, självförtroende, styrka, mod. Det finns ju massa asbra saker. Men vissa lägger till idéer där, och vissa förvränger de normerna som har funnits väldigt länge till att betyda någonting annat. Där mod till exempel går från att steppa emellan och stoppa våld till att hoppa från ashögt ner i vatten där du inte ser botten, eller skita i hjälmen och köra för snabbt och strunta i säkerhetsrutiner på jobbet för att annars kör du en mes. Hela vägen över till den här överromantiseringen av våld och aggression, och du alltid ska bita ihop oavsett vad du går igenom. Du får inte luta dig mot någon, du ska lösa dina egna problem, ingen tår, du vet, alla de grejerna som blir destruktiva för oss och för dem runt omkring. Och där tycker jag att det är viktigt att säga, jag har inga problem med manlighet eller femininitet eller de här traditionella sakerna, så länge det inte skadar någon. Alltså, vi behöver inte problematisera det så mycket. Sen ska vi inte tvinga någons snävroll på någon. Jag kommer inte säga att du måste göra på det här sättet istället. Här har du nya Attila Joldash certified manlighet. Det är inte det jag är ute efter heller. Utan gör vad fan du vill, men bete dig inte som skit. Alltså det är det som är den tydliga skillnaden mellan de här två sakerna. Jag tänker så här, toxisk maskulinitet snackas det om, såna Andrew Tate-figurer liksom. Är det med på den här skalan då, kan man tänka sig? Alltså man använder ju oftast det som synonymer till varandra. Jag använder inte toxisk maskulinitet längre, för att det rör upp så mycket känslor. Ja, men det är inte jag som har myntat det begreppet, men det är någon typ av sak som jag har hört att människor pratar om. Exakt. Alltså så som jag har förstått att det begreppet används är ju snarlikt för hur jag använder machokultur. Men i och med att den heter toxisk och maskulinitet, så vill vissa gärna dra det till att man menar att manlighet är toxisk. Ja, det är en dålig branding. Ja. Exakt, det blir, jag vet inte, det blir lite för provokativt som ord nu för tiden, så jag använder inte det. Vad är toxisk femininitet i så fall? I sådana fall skulle det vara en motsvarighet, att det är någonstans, någon har tagit någon idé om femininitet och sen tagit det till en destruktiv plats. Precis som normer kan vara destruktiva för pojkar, så kan det finnas normer som är destruktiva för tjejer. Men just de orden blir ju väldigt, jag vet inte vilket ord som blir rätt att använda här, men hårt. Och så här, det är lätt att missförstå. Även fast man
tydligt separerar sakerna. Man säger inte femininitet, man säger toxisk femininitet eller toxisk maskulinitet. Det är en variant av maskulinitet. Ja, men det är väl som på den politiska skalan extrem höger, extrem vänster på något jävla sätt där. Precis. Men ja, om vi kikar på, det finns ju många sådana här ord som florerar i media gjort liksom, det är så här PK och woke är ju populärt nu. Är woke mer åt det så att säga inverterade machokulturen då kanske, eller? Alltså jag försöker ju undvika de här grejerna och det blir lite högfärdigt om man ska gå runt och kalla sig själv för jag är så woke. Alltså jag vet inte, det blir lite... Men du gled ju hit på en motorcykel, du sitter med dina coola tatueringar och liksom piercing och hej och hå liksom, så att du har ju, alltså ja, vi är ju män liksom. Och det får man ju uttrycka hur man vill och vi är väl kanske generellt sett genetiskt betingade att ta mer risker, vara lite mer idiotiska i vissa sammanhang, kanske orädda liksom. Och det är väl inget toxiskt med det, tänker jag mig. Det finns ju, precis som du är inne på, nu när jag precis skrev en ny bok så har jag ju grottat ner mig i mycket forskning kring just det här med biologi och den delen av det. För där blir det ju oftast missförstånd eller fultolkningar, att man gärna vill ge mycket mer luft till de biologiska förklaringarna än vad forskningen faktiskt är med på. Som det här med testosteron gör det här och som du också är inne på det här med genetiken. Och det finns ju skillnader. Det kan vi inte ducka. Det finns tydliga tendenser där. Men de kan inte få så mycket vikt som det ibland blir i debatten. Att vissa vill mena på nästintill att så här, men vi har inte så mycket till val, det är så här vi är byggda. Men om det hade varit så att vi är så himla mycket mer aggressiva på grund av biologi eller så himla mycket mer risktagande, alltså, då hade vi sett det i mycket större urval, tänker jag, bland killar och män. Då hade många fler män misshandlat och gjort alla de här sakerna som man gärna ger cred till biologin för. Men det finns där, och om jag vill ta det nästa steg så blir det också så här, även om det skulle så här, ja men om vi för tankens skull säger att män är mycket mer aggressiva på grund av biologi, det är inte anledning att tolerera det ändå. Alltså, vi kan ju inte bara... Det beror på vilken typ av aggression, för det kan ju få ett utlopp på fotbollsarenan också. Precis. Till exempel, vilket är väl någon typ av positiv channeling av en sån typ av kraft. Liksom. Ja, alltså, vi vill ju inte tolerera våldsamhet på det sättet. Alltså vi kan ju inte acceptera det, även om det hade varit olika på skalan på någon fundamental nivå liksom. Men då kan vi förstå på ett annat sätt och jobba med det, men då kan vi inte landa i, ja men det är så här killar där. Alltså. Och där har du ju liksom två sidor. Du har ju det biologiska och där finns det ju en skillnad. En del tycker att den skillnaden är tydlig och en del tycker att det bara är kulturellt. Och sen har du den kulturella biten liksom. Upbringing och kultur och religion och hela den där grejen liksom. Jag vet inte hur djupt man vågar gräva här innan man får hatkommentarer, men så jag lämnar över bollen till dig. Ja, nej, men alltså det möter jag ju också. Alltså vissa som rättfärdigar till och med sitt beteende. Jag har ju mött unga sådana killar och vuxna män som säger, ja men det här är min kultur, eller det här är mitt sammanhang, det är så här vi är på den här klubben. Och ganska ofta så är det ganska genomskinliga ursäkter. Det handlar ju alltid om någonting som är mer djupt rotat. Och när vi snackar om arv versus miljö, som jag oftast hamnar i, så fokuserar jag ju mer på miljö för att det är där vi faktiskt kan påverka och göra någonting. Så de aspekterna blir ju viktigare för mig, och generellt borde vara viktigare, för där kan vi förändra. Det finns inga sådana ursäkter som vi kan dra med. Gräver vi tillräckligt djupt så kommer vi till idéer, normer eller vad vi nu vill kalla det. Det handlar väldigt ofta om, och backar vi tillbaka bandet så har det ju alltid funnits normer för män och kvinnor. Och män ska vara på ett visst sätt, män borde vara på ett visst sätt, män är på ett visst sätt. Det är den idén som oftast är roten här. Sen om det ter sig i form av en religiös övertygelse eller kulturellt betingat eller socialt betingat, så är det ju alltid den roten. Det är inte statiskt. Det är ingen som tvingar dig att vara på det här sättet. Du har lärt dig att bete dig på det här sättet och du ser det som manligt ibland. Medan jag kanske skulle säga att det där är machokultur. Eller någon annan säger, nej men det där är nog lite manligt. Eller vad det nu är. Men det är oftast där vi krockar. Och vissa har ju väldigt starka övertygelser om att det är så här andra män också ska vara. Det är så här, jag kommer uppfostra min son. Där måste vi vara lite mer kritiska. Man kommer säkerligen rätt in på liksom, kulturkrocksfrågan, immigration och såna här saker. Exakt.
Var kommer du ifrån? För du har ju inte blont hår som jag. Nej, jag hade nog kanske inte hamnat på Kalles kaviartuben. Det är nya Vogue-kaviaren där. Inkvoterad Kalles men kaviar. Är du svensk ursprungligen eller kommer du utifrån? Min släkt är från Turkiet. Okay. Och jag föddes i Norrköping. Okay. Men vi är alla från Turkiet. Och där har det funnits här, både i min egen släkt och utifrån. Så, alltså, jag har ju själv växt upp i sammanhang från när jag var väldigt liten, där det var jag som var typ den enda på skolan med utländsk bakgrund. Och sen så började det i högstadiet där det var mångkultur och olika ursprung. Så jag har ju liksom varit i olika sammanhang när jag växte upp. Men aldrig på något sätt duckat fördomar och rasism. Alltså det kommer ju alltid. Och jag kan ju föra kommentarer som: du är inte som de andra invandrarkillarna. Vad menar du med det? Alltså tror du att 99% är våldsamma galningar? Alltså det är ju sjukt kränkande. Men du har en supersvensk uppväxt då, kan man anta i princip? Nej, både och. Alltså det är ju det här, när jag åker och hälsar på min släkt i Turkiet så tycker de att jag är supersvensk. Och i vissa sammanhang här så tycker andra att jag inte passar in och att jag har utländska features liksom. Och i vissas ögon här kommer jag aldrig accepteras som svensk. Det spelar ingen roll vad jag tycker liksom. Så hela det där spektrat finns ju där. Sen så har jag verkligen varit i båda rummen väldigt mycket. I högstadiet gick jag på en skola där det var ett socioekonomiskt utsatt område. Det var många med invandrarbakgrund och många olika etniciteter och kulturer. Samtidigt som det innan var väldigt vitt för mig. Där jag liksom stack ut väldigt mycket. Så ganska blandat. Men jag betraktar mig själv mer som svensk sett till socialt och kultur och sådana saker. Och det märker ju när jag är med släkten i Turkiet. Och sen är det ju delar av mig som jag ser som turkiska, väldigt uppenbart. Så lite av varje, men man kan ju inte komma och säga typ så här: jag har problem med ilska för att jag kommer från Turkiet, eller jag har högt temperament för att jag är latino, alltså som vissa andra säger. Så här, det handlar ju inte om någonting genetiskt. Alltså, nej, men man vill ha en label, en ursäkt för att kunna justify sitt beteende i många fall. Liksom. Jag är så här, och så hittar man det är så många av de här gurusarna ute på internet också. Så här, de ska sälja någonting som funkade för 10 år sedan. Exakt. Och så tittar de på, oj, jag gjorde lite random grejer, så här gör man. Det kanske inte funkar längre. Ja, exakt. Hur som helst. Exakt. Skillnader då mellan liksom dina föräldrars bakgrund, för då var ju de uppväxta i Turkiet. Liksom, upplever du att det fanns en macho-skillnad där mot kanske dina kompisars föräldrar? En tydlig skillnad blir ju att på mammas sida så hade jag en morfar som förtryckte min familj och framförallt kvinnorna och tjejerna under hederns flagg. Och i form av att separera dem ifrån svenskar. Så det är inte bara den här typen av hederskultur som svenskar kan ha också, utan då blir det väldigt uppenbart att så här, det här är mellan oss liksom. Sen kan ju svenskar bete sig rasistiskt och säga att du ska inte träffa några utländska killar, till exempel, sådana saker. Men det här handlar ju om någonting som blir en annan systematik kring. Det är någonting som sticker ut, och jag vet ju att pappa på den sidan har vuxit upp bara väldigt, väldigt traditionellt liksom. Så där var det ju inte heller den här progressiva sidan, samtidigt som det inte var aktivt negativt. Så det är så här, lite olika aspekter, men vem som helst kan ju hamna i det där och liksom påverkas av sådana övertygelser. Men jag växte ju upp mer tillåtande och tolerant, samtidigt som mina föräldrar inte har varit perfekta, som ingen är. Men farsan har ju varit mycket mer verbal kring det emotionella. Han har sagt jag älskar dig hela tiden. Mamma har ju varit den som har solidifierat mina övertygelser i att säga ifrån och göra saker liksom, och ta ställning, och att det är viktigt att stå upp för andra och sådana saker. Så jag fick ju med mig många av de pusselbitarna hemifrån, trots att de hade en väldigt annorlunda uppväxt än vad jag hade liksom. Så ja, nu sägs ju att man aldrig ska prata om religion, va? Men Turkiet har ju en kristen del och en muslimistisk del, islamsk del. Ja, precis. Det är ju vad är du i den övervägande islam i Turkiet? Jag är ju ateist och icke-troende. Och min mamma och pappa växte ju upp troende och har väl, det får ju stå för dem, de får ju ta den diskussionen själva, men ändrats lite i sina övertygelser. Och
Men min släkt är ju troende till störst del och framförallt den delen av pappas släkt som fortfarande bor i Turkiet. Och många av dem är utövande muslimer och jag bröt mig loss från den biten ganska tidigt och kände ju liksom inte att jag relaterar till den biten. Och den största religiösa jag haft med mig var när jag spelade, det var något skitsvårt spel på PlayStation 2 och jag bara, Gud, nu har du fan chansen. Om du hjälper mig att ta den här bossen så lovar jag att jag kommer börja tro på det. Jag svär alltså. Och sen så gick det inte. Nej, det var droppen. Ja. Han hade sin chans. Ja. Var det Gud eller Allah då i så fall? Alltså jag växte ju upp muslim. Så det var ju det som var nära till hans var ju den muslimska guden liksom. Men jag kan ju aldrig påstå att jag verkligen så här hängivit mig till det. Jag har snarare alltid varit ganska kritisk till det. Även från liten ålder. Och inte fattat och börjat ställa frågor som inte alla uppskattade. Men ser du gällande machokultur, alltså man tänker ju koppling till religion ganska snabbt. Ja, hur är din uppfattning kring det? Liksom, ligger det något vettigt där? Eller? Du har helt rätt att folk gärna går till det snabbt. Och det är det som blir lite frustrerande i det här. Man vill gärna vara på ytan. Man vill gärna... Vi kan hamna på en rasistisk plats, en fördomsfull plats. För man vill gärna skylla ifrån sig till. Men kolla på dem, de är ju värre. Och det är klart att det är jätteskönt att kunna göra så. Typ så här, men jag är inte en del av problemet. Jag har inte misshandlat någon. Jag beter mig inte som skit mot kvinnor. Men de där gör det. Så rikta det mot dem istället. Men okej, men kan vi stanna lite här? Vad gör du då? Vad gör du för att stoppa sådana här saker? Vad gör du för att förebygga? Snackar du med andra killar och män? Eller ser du dig själv som färdig? Jag gör inte det. Alltså jag lär mig fortfarande om de här sakerna. Men är du klar? Alltså så här, vi kan ju alltid ha en diskussion om mer. Samtidigt som det stämmer ju sällan att man helt kan skylla på en annan grupp. Oavsett om den gruppen är etnisk eller religiös eller vad det nu kan vara. De här fenomenen är ju oftast väldigt mycket mer rotade i alla samhällen. Det är oftast inte så enkelt. Man kan använda olika sammanhang som vi har varit inne på för att rättfärdiga sina beteenden. Men det är sällan roten. Religion kom inte innan en patriarkal struktur. Går vi tillbaka till många tusentals år så hade vi den här klassiska män går ut och jagar och kvinnor tar hand om familjen. Ja, och det var väl så till stor del kan man ju tänka sig. Exakt. Det kommer ju oftast någonstans. Vi är ju generellt starkare. Sen finns det en del kulstöterskor också. Det finns många där ute som hade tagit både dig och mig. Ja, 100%. Men det handlar ju om en djupare struktur. Nästan alltid. Och sen har man använt vissa fenomen för att förstärka de här rollerna. Och nu ska det vara hunter-gatherer för att vi har kommit till en religiös övertygelse. Eller vad det nu är man vill övertyga sig om. Jag vill att vi ska gå djupare. Och det är viktigt att vi gör det. På samma sätt så vi inte kan snacka om problem i förorter och stanna vid att det är för att det är invandrartätt där. Det är ett svek mot människorna som bor där. Det är olämpligt och respektlöst. Den stora majoriteten sköter sig. Du kan inte smeta det där över en så stor grupp människor. Jag tycker religion, och det finns ju många olika typer av strukturer. Men det är ju liksom att ta en genväg och bara säga att de här reglerna som är skrivna här, det är allting som gäller. Jag är väl lite mer att man får skapa sin egen religion istället för att liksom bara följa blint det som någon har skrivit, oavsett om det är en arbetsgivare eller en fröken eller lärare eller en präst eller whatever. Man måste ju tänka lite själv. Absolut. Och if it makes sense, följ de reglerna i den boken som man tycker liksom, det verkar ge ett bra liv för mig och de i min närhet. Det är väl vettigt. För att det finns ju mycket vishet i religion. Men det är ju inte så här, som du sa, är vi färdiga? Det är så här är ett gäng regler som någon hittar på i en helt annan tidsepok, i en helt annan kontext. Som säkerligen har massa smartheter i sig, men vad funkar här och nu? Och man är ju aldrig klar som människa. Nej, så jag undrar fortfarande vad jag ska ta vägen när jag blir stor. Liksom. Ja, men same. Det är ju inte lätta frågor. Och det är därför jag så länge jag kan minnas varit väldigt kritisk till religion som företeelse. För att det är människor som styr och ställer här. Men jag har ju största respekt för lockelsen till det. Jag har stor respekt för religiösa. Jag har ju liksom stått upp för religiösa hela mitt liv också. Jag vill inte att någon ska trampas på för sådana här saker. Men jag vill bara flika in där att jag menar bara att prenumerera på Postkodlotteriet och lägga sin tro i att man kommer vinna en gång i framtiden. Det är också en form av religion. Absolut.
vad nu heter, Sjöberg, Sjögren, är någon typ av präst eller preacher liksom. Nej, men allting kan vara religion om man så vill. Absolut. Och jag är ju på samma bana som du. Man ska få skapa sin egen väg här och övertygelse. Det ska inte gå ut över någon annan, det är det som är tumregeln liksom. Men vi kan inte använda det som ett verktyg för att alltså, ha snäva vägar för folk och trycka igen på det här med att du ska vara på det här sättet, annars kommer inte du accepteras här. Så länge du inte beter dig illa mot någon, så varför? Alltså det blir en sån ett onödigt regelverk. Och vad har vi mer idag som vi tänker så här, vad gjorde de för 3000 år sedan? Det är kanske är där vi borde basera allt som har med våra liv att göra. Exakt. Så kom igen, alltså det är ju... Det är så här, jag snackar mycket om så här AI och entreprenörskap och liksom utveckling och jobb och framtid och såna grejer i podden ibland, och kost och hälsa. Jag snackar om allt möjligt skit. Machokulturen nu då. Men jag menar, alltså det är bara att kika på jobben som finns nu. Många tänker ju att liksom, ja, men samhället är ungefär konstant. Men det är så här, de jobben som vi sitter med nu, de fanns inte för 20 år sedan. Nej. De jobben som vi kommer sitta med om 20 år, de finns inte nu. Det är så här, allting förändras. Sen är det klart att det finns i botten av religion, eller i de flesta religioner, så finns det ju liksom någon typ av värdegrund. Det här är rätt för att liksom respektera, få ett samhälle att funka. Och det är väl fine. Alltså man måste ju kunna få saker att funka utan att folk går och dödar varandra. Fair enough. Men använder man det här liksom i någon annans namn för att få folk att fall in line och egentligen bli en armé. Det är då det börjar bli lite läskigt, tycker jag. Exakt. Och det är det som är den obehagliga aspekten av det. Och det är därför det är så viktigt, så det är människor som det handlar om. Och människor kommer ibland göra sjuka, vidriga saker. Eller så kan de göra någonting väldigt gott och konstruktivt. Och det är det som blir, det på samma sätt som vissa skyller allting på sociala medier. Men det är människor. Alltså, man kan inte, folk vänder sig till mig bara, ska vi förbjuda sociala medier så att vi slipper sådana som Andrew Tate? Andrew Tate kommer hitta ett annat sätt att nå ut till våra unga och radikalisera pojkar. Det är ju inte plattformar eller verktyget i sig som behöver vara problemet. Det handlar om vad man gör med det och vilka som sitter på makt kring det. Så ja, det är inte helt okomplicerat, men det dyker ju upp i de här sammanhangen också. Och oavsett vad man vill rättfärdiga sitt beteende till, så måste vi kunna gräva djupare och komma till frågan, men är ditt beteende bra eller inte? Påverkar det människor negativt eller inte? Då skiter jag fullständigt i om du gör det för att du tror på någonting eller för att du känner så här, på den här kampsportsklubben så är vi lite mer macho. Det skiter väl jag i. Du kan inte bete dig illa här för det. Alltså det är så här... Men jag tänker, jag har läst den här gamla boken, vad heter det? Alla är psykopater eller någonting sånt där. Omringad av, är det den? Omringad av psykopater, precis. Ja. Och om jag minns rätt så var det väl att typ 3-4-5% av befolkningen har de tendenserna på olika grader på en skala. Att man har psykopatiska drag. Varav liksom narcissism och allting. Här sitter vi och poddar och är narcissister. Ja, den har man fått höra nu. Ja, men exakt. Men det jag menar bara är liksom att visst, man kan bygga upp en struktur, alltså på samma sätt som ett kungarike. Liksom, nu ska vi avsluta kapitlet religion och gå vidare till machokulturerna. Men jag bara menar att man kan ha ett jättefint samhälle med tydliga regler och vara en god ledare, en god kung. Rätt som det så blir det en kupp, man får in en ond person med psykopatiska tendenser, använder samma struktur för ont, och det är väl lite det som har hänt i samhällen runt om i världen i många, många fall. Verkligen, och det är ju det som är hemskt, att det kan gå till en sån grad, och att man utnyttjar människor på det sättet, som kanske är i utsatthet eller som är oroliga, rädda eller vad det nu kan vara. Så kommer den här då paketet in. Så här, nu är ni med på det här, för det kommer rädda er, och ni kommer må bättre, vi kommer bli tryggare och säkrare, och ni måste bara göra de här sakerna, och sen blir det skit av det. Så det är ju det är hemskt hur det kan användas för. Ja, men ha en open mind och prata. Det är ju det, för att jag upplever också att som på internet som många unga är ute på nu, det är liksom hårda ordalag och det är mycket så här 100% det eller 100% det. Ofta om de personerna skulle ha mötts på ett fik och sitta och bolla, som vi är ju liksom funtade att göra egentligen, sitta och prata och diskutera, då kommer man generellt sett överens, om man inte är någon av de här liksom 3% helt knäppa personerna. Extrema liksom, ja. Nej, men jag håller med, och det märker jag med. Alltså, de som jag möter, de unga som till en början kan verka ha mycket attityd och gärna på förhand har bestämt att så här, han har ingenting att ge oss eller mig liksom, och kanske till och med beter sig lite nonchalant eller drygt.
när vi, precis som du säger, sitter face to face, så hittar vi alltid någon form av common ground. Alltså så är det. Alltså jag ser inte det jag gör som varken revolutionärt eller någonting kontroversiellt egentligen. Det handlar verkligen om det vi ser i forskning, det som vi mår bra av relationsmässigt, socialt och själva. Det handlar inte om någonting som är typ så här: du måste ha på dig den här extrema utstyrseln och du måste, så här, det är ingenting sånt. Och vi brukar förstå varandra. Och det är väldigt fint. Extrema utstyrsel, det är ju ikonografi. Det är ju branding. Ja, 100%. För att det är lättare att sälja någonting om man har en bra branding. Exakt. Så det är marknadsföring. Exakt. Men jag tänkte, jag har inte presenterat dig än, så jag tänkte jag gör det nu. Sen så tänker jag vi kollar på hur vi kan hjälpa de unga då. Och vilka frågor som du brukar få när du är ute och föreläser. Attila Yamas, va? Attila Joldash. Attila Joldash. Oj, okej. Jag klipper bort det där. Nej, jag låter det vara. Det får vara. Så. Attila Joldash. Ja, snyggt. Ja, snyggt. Tack så mycket. Känner du till den här gamla Attila erövrar-personen? Det är han, ja, precis. Jag lyssnade på en podd som en av mina gamla favoritpoddar, Fall of Civilizations podcast. Har du lyssnat på den? Nej. Kan starkt tipsa till alla. Handlar om olika civilisationers uppgång och fall. Och Attila var ju en erövrare där från Eurasia som kom och skulle försöka ta romarriket på slutetappen, som jag förstår det. Just det. Invadera Konstantinopel. Borta i Turkiet. Ju. Ja, det som blev Istanbul. Ja, men precis. Det som innan var Byzantium hette det kanske till och med. Mycket möjligt. Ja. Det nya Rom. Ja, man får gärna kritisera mina historiekunskaper, men jag tycker sånt där är intressant. 2 killar som pratar romarriket. Vi är back in full circle. Eller hur? Väldigt, väldigt manligt. Men hur som helst. Den Attila är väl en föregångsfigur, tror jag, till hela den här Dothraki-grejen i Game of Thrones också. Ja, det är där de har baserat det på. Okay. Alltså typ-ish. Det make ju sense. Det finns väl många med likheter. ryttarfolk som kommer och erövrar och hej och hå. Så att jag menar, du har ju ett tungt namn på så sätt. Jag hoppas ju inte att det var därför mina föräldrar döpte mig till Attila. Jag kommer starkt hävda skillnaden eftersom att han stavades med 2 T och jag stavas med 2 L. Det är liksom... Ja, okej. Ja, jag skriver... Ja, där har vi skrivit rätt. Snyggt. Snyggt. Nej, men det var ju en hemsk person. Alltså det är så här, väldigt, väldigt märklig inställning att så här, det där ska vara mitt. Man bara tittar på en karta och bara, det där ser nice ut. Ja, det exakt. Jag, liksom. Och dina föräldrar bara, men vänta, den här lilla bebisen, han ser ut som en erövrare här. Ser jävligt macho ut. Det är ju där, man tänker kanske inte i de termerna med så här gamla svenska namn som också har kommit från ganska skeva Gunnar människor. Erövraren, eller vad då? Men det finns väl några kungar som också säkert heter Karl eller Gustav som har betett som skit. Så det kanske inte i samma utsträckning. Vi var väl inte precis ute på det. Ja, i och för sig. Det är väl så här, vikingatåg och sånt, det har du ju rätt i. Ja, de hette väl Erik hela gänget där. Det var någon som dök upp i mitt kommentarsfält när jag skrev om det, kortfattat bara om vikingar och gjorde någon parallell till någonting, jag minns inte. Så här, men vikingar levde ju jämställt, de hade ju kvinnor som också gav sig ut och var, vad heter det, shield maidens och sådana saker. Bara, jaha, det är de som vi ska basera så här feministiska inslag av så här. De plundrade och våldtog. Det känns inte klockrent där heller liksom. Men, men det är väl liksom generellt sett inom kategorin män också i ett liksom amerikanskt fotbollslag som ett exempel. Du skickar väl fram de största, köttigaste längst fram i laget, annars är du en dålig lagkapten. Exakt. Så att det är klart, om du har en kvinna som är stor och köttig, typ som apropå Game of Thrones, som heter Brienne eller vad heter hon den här? Of Tarth, just ja, det. Exakt. Ja, hon får ju gå fram. Ja. Har du en näpen liten nätt historia så är det klart att du inte skickar fram henne eller honom för den delen till frontlinjen. Det är så makes sense helt enkelt. Absolut. Ja. Kort om din bakgrund. För du har ju jobbat på Aftonbladet eller nej? Expressen. Potato. Ja, exakt. Kör 1 minut pitch. Jag var reporter på Expressen i många år, typ 7 års tid. Och sen så var jag krönikör under största delen av den perioden. Och de sista 2 åren så var jag bara krönikör på frilansbasis. Och jag gjorde ju det jag kunde för att lyfta jämställdhetsfrågor och jämlikhet så mycket jag kunde i båda de rollerna. Men år innan jag blev reporter där så hade jag ju börjat som
mer av en aktivist och skrev väl mer i sådana fall opinionsbildande journalistik. Jag bloggade när det var en grej back in the day. Skrev för Folkbladet i Norrköping. Och det är nya bloggen. Ja, men det är väl nog så, tror jag. Typ. Ja. Det går snabbare också, man kan bara prata. Så skönt. Ja. Så jag började i den änden och försökte skriva så mycket jag kunde om både antirasism och jämlikhet och jämställdhet. Och kom in på den vägen liksom. Men hur kom det sig att du liksom tog på dig de frågorna? Det är flera pusselbitar som föll på plats från ganska tidigt. Dels så har jag, under min uppväxt så blev jag väldigt mobbad på grund av hur jag var. Och följde ju i hur jag var inte riktigt normerna kring maskulinitet eller machokultur snarare. Och det var det som oftast användes mot mig. Jag hade tack och lov några vänner och vi hade ju varann, men de blev ju också trampade på. Så här, vi stod ju inte upp för någonting och sa inte ifrån. Vi vågade ju liksom inte. Vi ville ju bara göra oss så små som möjligt. Men ni var lite nördiga. Ja, nördiga och jag var ju... Passar det bra i vår studio här? Jag älskar det här. Det är så jävla klockrent. Adventure time liksom. Perfekt. Nu, som jag sa innan, de flesta lyssnar ju. Men om man vill se på vår fina backdrop här så ligger det på YouTube också. Ja, snyggt. Jag har kollat runt här. Det är ju hur mycket nördiga grejer som helst. Mina pupiller bara... Men jag var nördig. Jag har alltid gillat saker och hade hobbys och intressen och aktiviteter som var lite udda, som stack ut. Och i alla fall enligt mainstream. Klädde mig lite mer emo alternativt som fortfarande är. Jag stack ut på flera sätt och blev väldigt trampad på. Allt ifrån hot till våld till dagliga kränkningar liksom. Och sen kom rasismen som på köpet liksom på det också. Så det var ju den vägen jag växte upp i, att bara försöka göra mina måltavlor så små som möjligt. Och sen kom jag upp i högstadiet och jag hade börjat bli mer och mer frustrerad. Jag fick alltid höra de här att jag var omanlig och mesig och feminin och som tjejerna och bög och fan hans moster. Alla de här konstiga sakerna som egentligen inte ska vara kränkningar men som blir det med avsikten. Och sen skulle jag göra revolt. Bara, nu ska ni fan backa. Alltså jag blev extremt trött på det där. Jag började träna kampsport, jag skulle bli starkare. Det blir supermanlig istället. Ja, exakt. Jag skulle kompensera och bli starkare och slå tillbaka direkt och käfta och vara dryg och kaxig och dominant och ta mer plats. Alla de här sakerna. Och sen, enligt machohandboken. Machohandboken, 100%. Och mådde skit i det. Och jag kände ju väldigt uppenbart att jag försökte prestera någonting för att få dem att backa och visa mig respekt. Och så blev det skit. Det gick inte bra heller. Och det var ju i viss utsträckning. Jag kunde ju inte tolerera vissa saker. Och då var jag oftast tyst istället och passiv. När man snackade skit om tjejer eller homosexuella. Och då kunde jag ju skratta åt de här homofoba skämten. Och i viss utsträckning säga sådana saker själv. Men vissa förhållningssätt så funkade det inte. Då blev jag ju irriterad. Så, men varför snackar ni om henne så här? Eller sådana saker. Och det kom ju delvis hemifrån, men det här höll jag ju hemligt hemma. Jag visste att jag skulle... Min morsa var jättestrikt och pappa hade aldrig tolererat de här sakerna heller. Och i den här vevan så berättar mamma för mig att hon har fått stryk av sin pappa. Att min morfar alltså var vidrig mot min mormor framförallt. Och utsatte henne för grov misshandel och förtryck under alla de där åren som jag inte hade någon aning om. Och mamma berättade det här för mig några år efter att mormor hade dött. Fick aldrig möjlighet att prata med henne. Hon var ju världens finaste människa. Hon var ju en av dem jag stod närmst liksom. En av mina viktigaste människor. Otroligt empatisk. Bara godhet rakt igenom. Och så får jag reda på det här. Och mamma drar kopplingar och gör det här jättetydligt. Och jag bara, fuck, hon pratar om mig på vissa sätt. Och hon pratar på många sätt om de värsta killarna på skolan som jag har försökt kopiera. Hon drar kopplingen mellan aggression och våldsamhet och alla de här grejerna. Och så kunde inte jag ducka det där. Och så började jag prata mer och det kom ju fram mer och mer om hur jag blivit trampad på. Och jag har också försökt kompensera. Och så kunde inte jag gå tillbaka till skolan och bara, jag borde bli ännu tuffare för att få respekt. Jag 12 eller vad det nu var år gammal blev tvungen att se allt det här ur ett större perspektiv. Och mamma pratade om att hedra mormors minne och ta ansvar och de här sakerna. Och jag skämdes ju ihjäl. Och började göra annorlunda och tog det här med mig. Och det är ju en av de viktigaste grejerna jag fått till mig. Det blev väldigt personligt, 100%. Och jag är glad att mamma berättade det för mig. Och att vi har pratat mycket mer om de sakerna från den punkten. Jag kände ju att jag blev på ett sätt som jag inte kunde stå för. Men att det fanns gränser där ändå. Men att vid de gränserna så var jag ju passiv i stor utsträckning. Det var några tillfällen där jag sa ifrån.
Och så skrattade de åt mig. Och så funkade det inte. Och jag fick inte den där respekten som jag så gärna önskade från de andra killarna ändå. Och jag fattade till slut att det inte fanns någon respekt till att börja med. De betedde sig som skit mot varann. De fick inte respekt hela vägen. Det blev en shitshow. Och illusionen var den här Wizard of Oz moment liksom. Men det är väl den klassiska liksom bullying, det kommer ju någonstans ifrån. Det är ju som, energi kan inte skapas utan bara förvandlas. Det är lite så. Så är det ju. Och det är ju inte sällan som de som beter sig som värst har blivit traumatiserade. Själva har blivit utsatta för våld och sen blir det en ond spiral liksom och utsätter andra. Det är ju, man kan ju förstå de här sakerna på ett annat sätt, men vi kan inte acceptera dem. Vi kan inte tolerera dem eller så här, nöja oss med det där. Och det var väldigt mycket boys will be boys attityd när jag växte upp. Från vuxna runt omkring oss. Det gick att komma undan med ganska mycket. Det fanns rykten om vilka som redan på den tiden hade blivit kopplade till gäng och sålde knark och vilka som hade kniv med sig till skolan och vilka vi som då... När var det här? Hur gammal är du? Jag är 31. Det här var ju 00 till 10 någonstans där. Ja, det måste det ha varit. Unga tonåren liksom. Just det. Så det fanns grov machokultur på framförallt den högstadieskolan jag gick på. Och jag rycktes med i det i viss utsträckning. Och fick ju ta ansvar för det. Och ta steg tillbaks och steppa upp istället. När du är ute hos skolan nu, ser du stora skillnader liksom på olika ställen i Sverige eller i olika förorter om man så vill kring hur det här ser ut? Vi ser ju att vissa sätt som machokultur ter sig på har blivit värre. Gängkriminaliteten är ju mycket värre idag. Det dödliga våldet är värre på många sätt. Men det är väl nästan liksom epicentrum av macho på något sätt? Ja, liksom. det är en av de mest extrema varianterna av machokultur. Och det är ju extremt svårt att göra någonting åt. Och måste ha både retroaktivt och förebyggande. Väldigt hårt arbete. Men jag rör mig i den breda massan väldigt ofta. Och den är ganska lik. Språkbruket har blivit värre. Det kan vi inte ducka. Det är mycket grövre ord. De extremerna har ju blivit värre. Och det är en tydlig backlash som vi ser. Vi tar några progressiva steg framåt. Och så kommer sådana som Andrew Tate och radikaliserar pojkar även här till att bli värre. De har ett annat förhållningssätt kring machokultur. De har andra begrepp. Vi snackade inte så mycket om alfa och beta när jag växte upp. Eller att man var en kack som jag blir kallad oftast för att man står upp för jämställdhet. Ja, men det är eller... Sigma man ska vara nu. Sigma är ju också en sån variant. Det hade vi inte heller. Det är så här ny ordlista. Sigma är bättre än alfa nu. Det kommer väl väl så pass? Ja, det kommer väl en ny, liksom ännu mer än Sigma då. Sigma X2. Vad är definitionen av det? Jag har inte riktigt Det är väl han den här bredkäkade med snubben som är Sigma. Chad. Ja, exakt. Han att var väl någon rysk modell eller vad det var. Eller? Okej. Ja, men du ser, det är nya förhållningssätt. Alltså, soyboy hade vi inte heller. Att om man är feminist som kille så är man också vegan. Och då äter man massa soja och då blir man av med sitt testosteron. Och man överdriver alltså, så mycket sånt här. Men allting går ju i samhället liksom snabbare. Ja. Om vi kollar på sociala medier. Men jag är liksom 12 år äldre än vad du är. Så jag växte ju upp liksom på 80-talet utan... Det fanns ju inget internet. Det fanns ju inga sociala medier. Allting var långsamt och segt liksom. Sen kom internet liksom början mitten av 90-talet. Och sen har det liksom accelererat. Och nu är vi uppe på liksom auto- och AI-genererat content i princip. Och allting vill ju ha besökarens eller tittarens uppmärksamhet. Och det är väl lite det som är... Det jag kan uppskatta med ett poddformat också. Att man får sitta och prata ut istället för att det är den här TikTokifieringen av någonting som... Antingen så stannar du kvar och tittar i 15 sekunder eller så scrollar du på 1 sekund för att du får inte den där attentionen. Exakt. Och det är väl så hela samhället har utvecklats lite grann apropå liksom hårdare ord. Det blir liksom mer extremt åt alla håll bara för att man måste vara högre på något sätt. Jag tror det ligger mycket i det du säger. Och den utvecklingen är ju i princip omöjlig att vända menar jag. Det går ju inte. Det tåget har ju gått så att det är liksom... Vi är här, vad gör vi nu? Liksom. Ja, exakt. Det handlar ju om lite att get with the program och hitta nya sätt att nå ut på. Och möta dem som är i det där som du beskriver. Och det är inte helt lätt. Man måste försöka hitta ett språk som funkar, en nivå som funkar och skapa ett rum som blir så tryggt som möjligt för att jobba lite mark där. Liksom.
Men det handlar ju om att vi måste gå tillbaka till oss själva. Jag har personligen fortfarande vissa aspekter av mig som jag behöver jobba på, som jag märker är kvar från min uppväxt och hur jag pushades på många sätt och på många sätt tog egna beslut att bli tuffare och bita ihop mer, och att jag skämdes väldigt, väldigt mycket över mig själv på många sätt. Jag försökte gömma de sidorna, och det har ju blivit lite av ett större jobb kring att vara sårbar i vissa sammanhang och att inte bita ihop hela tiden och att öppna upp mig om vissa saker. Och det är vissa sådana macho efterspel som jag behöver göra upp med fortfarande. Och du har ju lite med glimten i ögat sagt att du också är lite macho, men finns det delar där som du också... Ja, det är alltså... Nej, men alltså Känner min du att du har uppväxt, grejer alltså jag var ju alltid kortast, jag var alltid minst Ja. I klassen. Nu har jag väl kommit ikapp till någon normal typ av höjdnivå liksom, men jag var ju alltid huvud kortare än alla andra. Och det kommer ju min son också få dras med rent genetiskt liksom. Sen kommer han väl komma ikapp liksom. Så att alla har väl, och just i den åldern också, det är ju mycket osäkerhet. Vare sig man vill liksom erkänna eller inte på ett eller annat sätt. Och man vill ju alltid hitta någonting som man inte är nöjd med, och även om man inte har det i princip. Så att det där är ju, det är ju liksom allmänmänskligt inom den åldern också. Att man är väldigt osäker. Man går från liksom ett barn när allting är oskyldigt och sådär till ett vuxenliv och till liksom någon typ av sexualitet, vilket väl egentligen är botten till många av de här liksom, hela machouttrycken. Och att folk inte riktigt, och det är väl, nu spånar jag fritt här, men liksom, det känns ju som ju mer man lär sig om religion och samhälle och förtryck, liksom allting bottnar på något sätt i att människor inte kan hantera sexualitet. Rätta mig om jag har fel. Nej, väldigt ofta. Det är återkommande verkligen. Apropå liksom, nu ska vi inte dra alla muslimer över en kam här, men liksom just att liksom, jag blir för kåt om jag ser någon med slöja, eller liksom med hår, eller om jag ser en nippel, så att vi täcker upp det där. För att sexualiteten är för stark. Jag vet inte, nu sitter jag och får säkert massa hatkommentarer, men det finns ju sådana saker i alla samhällen. Verkligen, i alla sammanhang. Och det där blir ju ett tydligt uttryck för något som blir extremt. Att så här, på grund av att jag inte kan kontrollera mig själv, eller för att jag inte kan ta ansvar, så måste du ta ansvar åt mig. Och det fenomenet kan ju te sig på massa olika sätt. Och vare sig det handlar om, i något sammanhang så handlar det om att någon ska skyla sig, i något sammanhang så handlar det om att man ska klä sig mindre. Det handlar ju alltid om att så här, jag behöver kontrollera någon annan. Och du behöver lyssna på det. Och då är vi tillbaka i den här patriarkala strukturen. Och oavsett om man skyller då på religion eller någonting annat, så det är inte ovanligt att pojkvänner försöker kontrollera sina flickvänner. Vare sig det handlar om med en slöja eller med varför är du med honom, eller varför pratar du med honom, varför går du till klubben, varför gör du så här, varför klär du dig så här. Det är uttryck för samma fenomen. Ja, det bottnar ju en osäkerhet egentligen, att man inte, 100%. och att man inte litar. Ja, det är inget unikt för muslimer, det är inget unikt för någon. Det blir återkommande och det är tydligt att man brister i sitt eget ansvar som person. Och återigen, jag vill flika in, det är liksom inget ont om muslimer. Jag menar, tittar du på en liksom extrem kristen, så är det exakt samma grundvärderingar, eller liksom alla som egentligen bara har svalt ett piller och köper boken och lyssnar på någon som berättar hur man ska tolka boken. Det blir ett extremt uttryck oavsett vad. Och som du var inne på, det krävs inte så mycket för att hamna i skottgluggen. Just det här med längd till exempel, det tar jag också upp när jag föreläser. Det är vissa grejer som vi inte ens kan kontrollera, som vi inte har någon makt över, men som blir någonting som ses som ett krav. Att en man ska vara en viss längd, eller att en man ska vara heterosexuell, en man ska vara si och så. Det här är sådana saker som är så jävla djupt rotade så att det är skitsvårt att rycka upp fortfarande idag. Och det är både killar och tjejer och icke-binära. Det här upprätthålls av många människor. För att det är så vi har lärt oss att det ska vara. Det här är vad som är eftersträvansvärt. Det blir reinforced av populärkultur, vuxenvärlden, jämnåriga, sport, överallt. Så matas vi med de här preferenserna. Det blir som en programmering av våra samhällen om att det är det här du ska söka efter och det är det här du ska vara. Och sen så tänker man inte på hur kränkande det är att det ses som ett krav. Hur kan du säga så? Alltså det är så här, eller som att om du inte är hetero så slutar du vara en man. Du ses inte ens som en kille om du är homo eller bi eller någonting annat. Och det är också jättedjupt rotat. Varför ska du dra ett skiljetecken mellan de här sakerna? Det är helt onödigt. Men det är ju den här liksom normbilden så här, som unga utsätts ifrån. Liksom, ska du vara, om du är man, då ska du se ut och tänka på det här sättet. Om du är kvinna, då ska du se ut och tänka på det här sättet.
Men det som är positivt i dagens samhälle är också att det finns ju egentligen, det finns ju också en betydligt större grad av tolerans för liksom de här små quirksen och liksom bara man vågar uppsöka det och ta del av det också. Exakt. Så att det finns ju liksom det goda med det onda på något sätt där. Vi har väl kommit lite längre ur den aspekten, som du säger, jag håller med. Men det är långt kvar, definitivt. Alltså vi har kommit in i en till sån backlash-trend, eller vad man ska kalla det, med soft girl. Har du sett den? Nej, definiera soft girl då. Är det hemmafrus ideal? Exakt, jag möter ju tonåringar som säger att tjejer ska vara så här nu igen. Jag har mött tjejer och killar som säger att man vill att ens flickvän ska vara hemmafru. Och gå tillbaka till det här 40-talsidealet liksom. Hur gick det till? Det är väl så här, under en epok i USA det var väl så här 50-talet typ, 10 år, 20 år kanske. Så fanns den bilden som på ytan. Har du spelat Fallout? Det är exakt, det är det man spelar på i Fallout. Ja, exakt, 100%. Den här liksom klassiska Stepford Wives-aktiga liksom sådär. Men de drack ju vin dagtid, alla de här kvinnorna var deprimerade och käkade piller och han var otrogen på jobbet, den här gubben. Alltså den här bilden, den håller ju inte och den fanns ju typ inte utanför någon typ av medelklass i USA heller. Exakt. Så att det är så här, bring it back. Det är så här, det fanns inte och det är förskönat och det var inte hållbart. Exakt. Och ingen var lycklig. Nej, det var så här, jättebra. Så här, man skildes inte, de fick inte skilja det på den tiden. Jag har ju sett ganska många sådana memes och skämt kring det här med att typ så här, man hade det bättre förr. Och sen så är det här farfar om farmor inte hade lagat mat när han kom hem från jobbet och så misshandlade han henne. Och så här, det är ju, man gör ju narr av den grejen, men det är ju sant. Alltså det är så här, man hade en helt annan tolerans för att slå sin fru. Det fanns ju liksom en mer normaliserad bild av att lite våld är okej. Jag kommer inte ihåg vilken av dem som spelade James Bond. Och det är en av de skådisarna som mer eller mindre blev cancelled på senare år nu för att han sa typ så här, man får smälla till sin fru lite grann. 70 år gammal eller vad han var eller är. Det var ju den bilden som han växte upp med när han liksom var på den ja, vi är ju lätt manipulerade. Ja. Så är det ju. Ja. Vi basic aphjärnor. Ja, men det är lite så. Vi måste gå lite djupare återigen. Men ja, det är märkligt hur det blir som en pendel som är ganska tydlig. Vi tar några steg framåt, sen så blir det någon extrem backlash liksom. Och samma hände ju efter Me Too. Bara så här, wow, nu kommer vi framåt. Vi ser den här bilden på ett annat sätt. Vi accepterar den. Och sen så kommer en backlash direkt efter, mer eller mindre. Det känns som att det är the natural order of things i våra samhällen. Vi kan inte göra för snabba framsteg. Det är skitsvårt. Vi måste ta myrsteg liksom för att det ska gå. Och det är ju som det diskuteras inom AI också. Att det är så här, de kan inte släppa de smartaste modellerna de har, utan de måste släppa dem med ett års mellanrum. Liksom. Exakt, de kan inte släppa Skynet än. Den ligger där och marinerar. Ja. Men de måste släppa liksom, versionerna som disruptivt kan ersätta liksom, olika tasks som vi människor kan göra successivt så samhället hinner anpassa sig. Ja. För vi är inte så snabba. Vi gillar inte den där stora snabba förändringen. Liksom. Nej, och en del gillar det och en del gillar det inte. Så är det. Ja, jag kan tänka mig. Det är nog ganska likt. Ja. Men som förälder då till ungdomar idag, eller om man lyssnar på det här och är ung själv och sitter i en sån här situation att man inte riktigt vet vad man ska ta sig till av olika anledningar. Vad är de vanligaste frågorna som du brukar få? Det kan ju vara allt ifrån att vi behöver reda ut lite missförstånd eller fultolkningar, om man ska vara ärlig, gällande vad som är anti-machokultur eller feminism eller jämställdhet eller vad man nu vill kalla det. Och det kan ju vara allt ifrån att man fastnar i typ så här, men inte alla män beter sig illa, så vill du bara dra alla män över en kam? Och det vill jag ju inte. Jag älskar män. Jag är en man. Jag umgås med väldigt mycket män. Jag tror på oss. Alltså det är en stor, alltså, jag hade ju inte pallat engagera mig på den nivån jag gör nu om det inte fanns en del av mig som tror på oss. Och att vi kan göra mycket mer kring de här sakerna. För vår egen skull och för varann och för alla andra. Så jag försöker alltid bemöta det på det här sättet. Och det kan ju vara allt ifrån hur ska man börja vara sårbar om alla förlöjligar en när man försöker prata om känslor. Och ska vi vara krassa så kan det ibland handla om att du behöver testa med någon annan.
Om du inte känner dig trygg med dina killkompisar eller med din farsa eller vad det nu kan handla om. Testa någon annan. Och har du inte någon annan, testa en kurator på skolan. Testa att höra av dig till någon. Hitta någon online. Det var så många av oss började. Vi växte upp när internet började bli en grej. Och hittade ju våra sammanhang där. Det är ju ett klockrent sätt att göra det på. Börja skriva och chatta. Det är lite lättare att vara sårbar på det här sättet. Hitta de här trygga rummen för dig. Hitta andra förebilder kanske också. Hitta andra förebilder kan absolut vara en sån. Sen om man följer Andrew Tate då, jag har aldrig tittat på den personen så jag vet inte, men han florerar ju. Men det finns ju alternativ och om man vill fortsätta följa en sån person så kan man ju kika på vad säger de här, vad säger de där, vad säger de här och sen bara tänka lite själv. Absolut. Han har säkert någon poäng. Ja, han har nog säkert en hel del poänger, men han säger alldeles för mycket sjukt vidrigt skit för att vi ska se honom som någon form av guru. Alltså det är så här, och grejerna som han säger är bra är inte så revolutionära överhuvudtaget. Alltså det är så här, han är ingen förebild om vi ska vara krassa. Och jag fattar ju det appeal. Han är rik, han har massa bilar. Man ser honom med kvinnor. Det är återigen den klassiska macho-idén om att så här, det där är framgång. Jag förstår det och det gör det inte bra. Alltså men är det inte sociala mediers fel då på något sätt, eller? Det blir ju lättare. Man kan inte peka fingret där, men... Ja, det blir lättare på grund av sociala medier att få spridning och lättare att sprida en förenklad bild av en sån person som framgångsrik. Och det är ju inte okomplicerat att vi har sociala medier som både verktyg och som något destruktivt. En kniv, ett svärd som förstör. Och en hammare blir väl en bättre liksom, symbolik. Den kan både fixa och förstöra. Men där finns det ju också jättemånga förebilder. Det är tack vare det som jag också har lärt mig otroligt mycket. För att jag började följa de som är kunniga och kompetenta och experter i de här frågorna. Jag har lärt mig extremt mycket från andra människor genom sociala medier. Så ja, som du säger, hitta andra förebilder. Det är fantastiskt tycker jag liksom, nu på YouTube. För jag upplevde liksom att för 10 år sedan så då var det de mest extrema och högljudda som etablerade sig där. Eller lite nördar som man liksom körde sin grej. Men nu är det ju de facto liksom smarta människor som ger sig ut för att så här når man ut. Plus att det finns många roliga kattvideos också. Så man kan ju lätta upp sitt... Fail Army. Exakt, man kan ju lätta upp sitt sinne liksom, med både liksom, kritiskt tänkande, liksom, fakta, nördkunskap och liksom, alltså, allting finns där. Och det kan ju även den äldre generationen ta del av istället för att liksom bara kolla på Facebook. Exakt. Timmarna jag har lagt nu på att kolla på intervjuer och teorier om Deadpool och Wolverine efter jag såg den filmen. Alltså, det finns ju mycket som helst. Där har vi macho, va? Det är ju tyvärr lite av min last här i livet. Jag är lite hycklig. Och jag måste stå för det. Alltså det är ju... Jag växte upp och läste serietidningarna och fastnade ju för Spider-Man och sen så eskalerade det därifrån. Jag har ju liksom vuxit upp med de här som ibland blir våldsromantiserade karaktärerna. Och har du sett Deadpool och Wolverine? Jag har faktiskt inte sett den. Nej. Men du gillar sådana? Alltså jag tyckte de 2 första var helt okej. Ja, alltså, men de är ju brutala. Ja. Det är ju grovt, de är ju R-rated, exakt. Jo men alltså, som sagt jag är 10 år äldre-ish. Vi såg ju liksom Arnold, Sylvester Stallone, den typen av filmer liksom. Alltså det var ju blodigt och det var splattrigt och det var macho som fan. Men jag upplevde liksom på ett sätt att filmerna på den tiden, man såg liksom en Arnold-film, ja men visst han stod där supermacho med sina muskler och sina jävla machine gun och så vidare. Men de gjorde ju liksom också narr av det på ett sätt. Och de gjorde narr, alltså det var bögar och det var flator och det var liksom, alltså som polisskolan, det var så här icke-PK-grejer bland, alltså det kändes som att det var, man kunde göra narr av allting på ett annat sätt och det var mer tolerant på ett sätt, eller liksom, det var bara så här, eller snarare så här, det var mindre jidder kring det. Det var bara så här, okej, där är Blue Oyster, kul liksom. Ja. Och jag förstår ju vad du menar. Det var ju ett sammanhang där vi inte hade kommit så långt heller kring minoritetsgrupper och sådana saker. Och då blir det ju på ett sätt också mycket mer känsligt. Men man kan också göra det på ett så jävla mycket bättre och smart sätt. Där tycker jag att Deadpool är ett jättebra alternativ. Och de har ju fått en woke-stämpel, fast de säger ganska grova skämt om minoritetsgrupper. Men de gör det smart. Och det är där som blir så här, kan man inte skämta om någonting längre? Ja men
Du drar ju dåliga skämt. Du är ju sämst. Det är därför det floppar, därför du får skit. Det är så här, du kan göra det på ett fantastiskt sätt. Det var ju någon i Deadpool 2, en vit karaktär i fängelset som hade dreads och som kallade sig själv för Black Tom någonting eller vad det nu var. Ja. Och då skämtet då blir ju att alltså Deadpool-karaktären gör ju narr av hela cultural appropriation-grejen fast Blackface, på ett smart sätt. Tvärtom, exakt. För den här karaktären blir dödad av protagonisten. Antagonisten. Fienden. Fienden. Ja. Och då säger Deadpool, you killed Black Tom, you racist son of a bitch. Typ så här. De gör det på ett smart sätt. Det är skitroligt. Samtidigt som de tar lite i cultural appropriation-grejen. Man kan göra narr av vad som helst. Men gör det med hjärta. Alltså det är så här, gör det på ett bra sätt. Ja, men det är lite som och det är väl därför de är så populära också. För de vågar ta lite det där. När det är så jävla infekterat det mesta. Och de tar ju kanske och bygger lite på den här klassiska macho-Arnold-filmen. Exakt. Fast lägger liksom ett metalager på där. Lite självdistans. Ja, men exakt. Och det är det som gör att det blir lite kul. Att fan, man kan skämta om allting. Apropå, nu känns det ju som att det har flugit förbi lite grann. Men det var ju samma också med Me Too här. För när fan var det? 6-7 år sedan. Det har gått snabbt. Alltså tiden går. Så covid har ju satt, liksom, man fattar inte vilket år det är. Typ. Men det känns ju som att det var mycket så här cancellering och liksom över minsta lilla grej. Det känns väl som att det har kommit tillbaka lite grann nu i alla fall. Att folk vågar i alla fall liksom säga såna här saker. Absolut, och cancelleringen gick ju inte så bra. Majoriteten av dem kom ju tillbaks och är flourishing liksom. Så. Ja, jag tycker synd om Martin Timell. Vart tog han vägen? Jag tycker synd om honom. Alltså, det här får jag väl ännu mer hatkommentarer. Jag har ingen aning om hur det gick till. Men att han bara försvann ju. Ja, men vissa förtjänar att bli cancellerade och han var ju definitivt en av dem. Och vissa av dem kommer inte tillbaks med rätta. Men vissa som ska hålla sig borta ifrån stora plattformar är ju där igen. Och för vissa går det ju bättre än vad det gick innan. Och vissa släpper böcker och har det gött. Och liksom, Paolo Roberto startar nya företag och är flourishing trots att han har begått ett väldigt allvarligt brott och erkänt det och tagit liksom det. Så det funkar ju inte helt och hållet ändå. Så ja, vi är väl i en ny tid nu där vi testade den biten och det verkar inte gå så bra med cancellering. Och nej, men det som playbooken för att motarbeta cancelleringen är väl det som Roberto gör. Han fortsätter prata bara. Ja, han skiter ju i och han har ju alltid skitit i. Vi ska inte låtsas som att han någonsin haft en bra kvinnosyn. Han har ju spridit motsatsen i väldigt, väldigt många år. Och stått upp för väldigt mycket machokultur och sagt extremt skeva saker. Han har inte tagit ansvar för det han har gjort. Jag delade något klipp som spreds jättemycket när han satt med Alexander Bard och skrattade åt hela den situationen. Och hon hade det jättebra och vad var det Bard sa? Du har inte köpt en kropp, du har betalat för en tjänst. Paolo Roberto nej men det är sant så här. Han tar ju tillbaka allt han har sagt, att han ber om ursäkt och allt det där. Det är skitsnack och jag är den första som kommer stå där och sitta face to face med de här personerna när de börjar ta ansvar och verkligen be om ursäkt och bara så här, jag har verkligen fuckat upp, jag vet inte hur jag ska göra för att ta ansvar för det här, men jag vill försöka. Har du den genuina energin så kommer vi sitta och prata om det. Men han ser ju inte något problem med prostitution tydligen. Nej, han har ju vänt då, eller hur man ska då se det. Han tyckte att det han gjorde var för jävligt när han satt där i Nyhetsmorgon, men bevisligen inte. Och han stöttade ju något parti nystartat, ett av 1000 nystartade partier som Alexander Bard hoppade på också. Och det partiet står ju för att man ska legalisera och står för en helt annan bild än vad Paolo Roberto sa i Nyhetsmorgon. Så det är så här, jag kan inte säga det på något annat sätt än att det var väldigt mycket skitsnack i den intervjun. Han står ju inte för det han sa där, bevisligen. Så kan det gå. Ja, så kan det gå. Inte tillräckligt insatt för att spekulera kring det. Jag fattar det, men han är ju tillbaks liksom och startar företag hit och dit. Och, Vad är liksom en god manlighet? Alltså jag tänker att ett bra första steg är att börja tänka mycket mer på de här sakerna. Att försöka
Ja, men läs på lite om normer och vilka som är vanliga. Försök att se normerna framför dig lite mer konkret. Gå in på en klädbutik och se att det är ganska uppdelat till exempel. Lyssna på hur killkompisar och tjejkompisar och mamma och pappa och alla andra runt omkring pratar om vad som är manligt och kvinnligt. Och skaffa en bild av vad som är förväntningar. Vad som kanske förväntas av dig till och med. Förväntar sig mina killkompisar att vi ska vara lite tuffare? Eller gör de inte det? Förväntar sig någon att jag ska vara på ett visst sätt? Som jag kanske inte var för 3 år sedan. Har jag anpassat mig efter det här? Alltså försök att se normerna framför dig. Det blir ett viktigt första steg. För att sen börja tänka på vilka av de här normerna är jag en del av? Är jag en del av normer som kanske inte är bra? Skrattar jag åt kommentarer som är ganska taskiga mot killar eller tjejer eller någon annan grupp? Säger jag själv sådana här saker för att jag tänker att andra kommer tycka att det är kul eller respektera mig när jag gör det eller så? Har jag betett mig på något sätt som kanske inte är bra? Har jag gjort någon ledsen eller sårad lite i onödan liksom, och sådana här saker? Hur är jag? Vem är jag? Det är stora frågor, det är inte lätt och saker förändras i kroppen. Vi alla vet att det inte är jättelätt att hantera liksom. Börja reflektera mycket kring de här sakerna och rannsaka dig själv liksom. Vad vill jag vara för typ av person? Känner jag att någonting står i vägen för det? Hade jag gärna varit mer kärleksfull? Hade jag gärna kramat mina vänner mer än jag gör? Hade jag gärna pratat om andra saker som jag känner att det här kan vi kanske inte prata om? Är det sårbara känslor? Är det jobbiga känslor? Är det hjärtkross? Är det jag bär på någonting skitjobbigt som har hänt som jag inte riktigt vill eller vågar prata om för att de kanske inte kan ta det? De kanske kommer håna mig. Det är inte så bra. Nej. Kan jag öppna de här dörrarna lite? Kan jag själv ta lite småsteg här och ta upp några sådana ämnen? Fråga typ så här, men känner du också att så här, du måste vara lite tuffare när du är med killkompisarna när det bara är vi? Eller när du är med din flickvän eller vad det nu kan vara? Varför tror du att det är så? Har du också tänkt på det här mycket? Alltså, ta de här små stegen och försök värma upp de här samtalen. För att sen då nästa steg blir att faktiskt börja göra någonting annorlunda. Om du kan, ta de här små stegen. Dela med dig själv. Säg, min mormor dog häromåret. Det var det vidrigaste jag varit med om. Jag har inte vetat hur jag ska prata om det. Jag vill bara ha lite stöd liksom. Har du förlorat någon? Sårbarhet och känslor, det är ju alltid lätt. Det är skitsvårt. Och det blir lättare när någon annan tar det första steget. Det kan vi nog alla skriva under på. Det är så. För mig också. Om någon annan delar med sig av någonting sårbart så känner jag direkt att jag slappnar av på ett annat vis. Jag vill att folk ska vara sårbara för min skull också. Kan du vara den personen så gör du alla andra runt omkring dig en stor tjänst. Men risken eller det man är rädd för där, det är ju att bli dömd kanske. Eller att man inte blir tagen på allvar. Eller att det bara blir den här macho, fan, är du fjolla liksom. Exakt. När du liksom, och det är ju också en reell risk. Det kan ju hända, beroende på vilken grupp man är i. Det kan hända ännu värre saker. Ibland finns det risk om våld i vissa rum. För att man är sårbar eller tar upp en viss sak eller pratar på ett visst sätt. Och det kan vi inte heller ducka. Och då kanske det är viktigt att vända sig till ett annat rum som vi är inne på också. Om man är orolig på den nivån liksom. Men vi måste ju förstå att varför du och jag sitter och pratar om det är viktigt att vara sårbar. Det är inte för att det är din och min, enbart i alla fall, din och min åsikt att det är bra. Utan det är så. Forskningen säger det. Vi mår bättre om vi är sårbara med varandra. Vi får starkare relationer. Våra band blir bättre. Vi har bättre kärleksrelationer. Vi utvecklas på ett annat sätt. Vi kan vara tryggare i våra liv. Det finns så många positiva effekter av det här för oss och de runt omkring. Det är där det handlar om i största utsträckning. Jag vill att vi ska må bra. Alltså, jag vill att vi ska ta hand om varandra och då måste vi göra det här jobbet. Ibland möts vi av hån. Ibland möts vi av någon som blir helt ställd och bara vet inte vad man ska svara för att den inte är van vid det. Men ibland kommer det bli fantastiskt. Dina band kommer bli starkare. Ni kommer känna att så här, det här är min bror på ett helt annat sätt nu. Nu finns vi här på ett helt annat sätt. Nu är det lättare att prata om sådana här saker. Och det är väl det som är viktigt för oss. Relationer är en av de viktigaste grejerna vi har som människor. Då är det viktigt att vattna de blommorna. Det är svårt med manlighet, men upplever du att det liksom är samma nivå av svårighet för kvinnor eller unga tjejer idag?
fast på ett annat sätt? Eller känns det som att män har det lite knepigare idag? De första trygga rummen jag hade för att vara sårbar var ju med tjejer och med kvinnor. Det var med mina tjejkompisar, det var med min morsa, det var med min första flickvän. Alltså det är ofta så för att vi växer upp med olika normer. Tjejer oftare växer upp med att det är okej att vara sårbar och prata med varandra. De fattar ganska tidigt att det här är bra för våra band. Samtidigt som det finns skeva normer som tjejer också får lära sig, som inte gynnar dem eller någon annan. Men det är en ganska tydlig skillnad. Vid ett tillfälle när jag föreläser så har jag satt i system att fråga först alla i grupperna, oavsett om det är barn eller vuxna, som är tjejer, kvinnor, icke-binära. Hur många av er har sagt jag älskar dig till en kompis? Där brukar majoriteten sträcka upp händerna. Och sen ställer jag frågan till killar och män. Ibland är det bara jag då som sträcker upp handen. Och är det någon som har gjort det så vågar de inte räcka upp handen heller. Exakt, och vissa sträcker upp sin hand och tar ner den igen. Vissa sträcker upp sin hand och så börjar folk skratta för att de ser vem som sträcker upp handen. Det slår typ aldrig fel. Om det inte är tydliga rum som faktiskt har jobbat med de här sakerna, då är det ju fler killar och män såklart. Men den skillnaden som jag har gjort den här grejen i 5 år, det ser alltid ut så här. Och det är bara ett av exemplen på att vi lär oss oftast olika. Det är inte för att vi fundamentalt inte älskar. Alltså det har ju inte med det att göra. Det handlar ofta om, som du också nämnde, att man kanske inte vågar stå för det eller inte har sagt de här sakerna för att vi har lärt oss olika. Inte för mycket känslor. Inte för långa kramar. Inte säga för känslosamma saker till varandra. För då är du bög och det lär vi oss är någonting dåligt när det inte är någonting dåligt alls. Eller någonting annat. Skitsnack liksom. It's okay to be gay. It's okay to be gay, men det är den. Man kanske säger, fan vad jag älskar dig, no homo alltså. Eller, fan vad jag älskar dig, bror, ja men du fattar, typ såhär. Så ska man skämta bort det. Som att homosexualitet är någonting negativt, eller vi måste blanda in skämt i det, för annars blir det för allvarligt. Vi är ju många som har de erfarenheterna. Jag växte upp så. Det blir liksom, som svar på din fråga, det är oftast skillnad. Och oftast handlar det om att vi har lärt oss olika. Det är synd. Det här med mansrörelser och sånt där. Hur förhåller det sig till machokultur? Tänker du på jag tänker på skogsretreat? Jag blev ju iväg, jag ska inte säga iväglurad, men jag blev pitchad ett sånt här mansläger som jag åkte iväg på i våras. Gud vad spännande. Över en helg. Har du varit med om något liknande? Jag blev inbjuden men kunde inte. Nej. Men jag hade jättegärna testat. Hur var det? Det är jättespännande. Man får ju inte, det är lite som Fight Club, man får inte prata om det för mycket. Men och det är ju superintressant för att det är ju liksom ett space enbart av män för män och prata om egentligen den här typen av frågor på lite olika sätt. Men okej, mansläger, vad var vi? Ja, hur var det? Du var ju på ett. Jag var på Mankind Project och som sagt, det är ett space då för och av män. Att under en 3 dagars period egentligen utforska manlighet och vad det innebär. Och jag tyckte liksom det var intressant på många sätt. Alltså strukturen är ju väldigt amerikansk kan jag tycka. Och som jag nämnde, man får inte säga för mycket om detaljer, men jag tror att det kan ge många människor mycket, inte minst bara att se saker från andra perspektiv, men också att möta män i olika faser i livet och se alltså, alla med olika bakgrund, med olika läggning, olika socioekonomiska förutsättningar, olika ålder, olika livsresor, men bara mötas i den egenskapen att man är man och bara se varandra. Och det, på en nivå är det väldigt fint. Nice. Och en del har ju trauman att bearbeta och en del har liksom mindre trauman. Alla har väl någon form av trauma. Och min tes är också så att även om du har haft en fin uppväxt så kan man hitta på trauman som man är missnöjd med. För att, ja, det är så man är. Så kan det ju vara. Och det kan ju påverka oss ändå. Alltså när man lever i det, oavsett vad det handlar om liksom, så kommer det vara en del av oss. Och det blir ju viktigt ändå att göra upp med såklart. Men gud vad intressant. Men du kan inte prata så mycket om... Du får ställa frågor då, om du... Ja, nej, för jag tycker det är jätteintressant. Och jag vill ju gärna åka på ett med öppet sinne liksom, och se hur det går till. Jag har ju varit i andra separatistiska sammanhang och i gruppsamtal med män och killar och sådär liksom, som blir lite minivarianter av det.
Men ni gjorde ni liksom övningar tillsammans då? Eller var det mycket samtal som det Alltså baserades? det var ju mer liksom utforska liksom känslor skulle jag väl säga. Tillsammans med en form av självplågeri. Okay. Snarare än liksom, det var ingen så här bootcamp liksom, så. Och jag hade ju aktivt valt att inte läsa på eller veta någonting innan, för jag ville bli överraskad. Så att, ja, men det var en utmaning på ett sätt liksom. Som jag tror att det kan hjälpa många att åka på den typen av retreat liksom. Sen är det ju en del som blir frälsta och återigen då fastnar i ett system att det här är heligt och det måste följa de här protokollen och så vidare. Men det är ju väl en viss typ av människa som alltid är lagd åt det hållet. Men man får ju plocka russinen ur kakan och baka sitt eget mästerverk liksom. Ja, men det var det jag tänkte också, så även om jag skulle gå in med ett öppet sinne så lär det ju finnas saker som man kan ha användning av. Jag har ju hört lite olika saker, och att vissa använder sig av den här modellen om att man ska hitta sin inre krigare och lite sådana saker. Och ja, men det var ju mycket det. Jag känner till den där sagan med krigaren och monstret och träsket eller vad fan heter. Den har något fint namn. Ja. Men jag har ju talat om de här sakerna och jag vet ju inte, för jag har ju inte sett det eller varit i det, så jag har ju bara hört lite på ytan om det. Vad fan heter den? Lock and the Key eller någonting sånt där? Mycket möjligt. Ja, du vet inte. Nej, så bra koll har jag inte. Men just idén, när jag hörde det så min instinkt var typ så här: ses i skogen och lära män att hitta krigare. Du vet, vid den biten hade jag ju blivit kritisk kanske. Och men man vet ju inte var på skalan är det här. Jag har ingen aning, så jag kan gällande inte uttala mig. Liksom, det här supermachokistiska och sen liksom det här liksom, nu ska vi sitta ner och prata känslor. Ja. Och det var väl liksom, det var väl breda penseln lite över all over the place liksom. Så att, ja, men det är väl en form av kanske liksom psykologi, eller rama in eller sätta labels på olika liksom personlighetsdrag som man förknippar med manlighet. Och just det här med att en del kanske har problem att hitta den här krigaren. En del kanske är lite mer, alltså de vill kanske ha känt sig lite mer underkastade i livet eller överkörda och behöver aktivera den här liksom manskraften på något sätt. Och en del kanske kommer ifrån liksom att man har blivit inlurad den lite för mycket och behöver gå mer mot det känsliga hållet. Så att jag tror att alla som sagt är på sin egen resa. Just det. Nej, för det där kan ju vara jätteanvändbart. Det handlar ju egentligen bara om hur man definierar det. Alltså, krigare kan ju vara helt fel väg att lära någon att hitta sin inre krigare. Men det hänger ju helt och hållet på hur man definierar det. Och jag är ju svårt att tro att de här sammanhangen skulle vara att så här, du ska börja slåss och nej, skaffa vapen. Men det är inte så. Det är inte där liksom. Men liksom... Det liksom, nu kommer man får jättegärna kommentera om man på YouTube-klippet eller på där man lyssnar på det här, om man tycker att jag sågar sönder det här, men i grund och botten så liksom inom mannen då så har du liksom hjälten liksom som på något sätt har en god liksom gott uppsåt, eller vad säger man liksom. Och sen sin hero liksom. Man vill alltid vara, det är som när man är ung också, drömmer man om att som klassisk Super Mario, att prinsessan blir bortrövad så att man kan rädda prinsessan liksom. Och sen så har du den här vilden som är den här liksom extrema liksom, bara kötta på kanske den här lite mer liksom mustiga, arga, aggressiva delen av mannen. Och sen så har du lite andra pusselbitar också, typ kunglighet och jada. Men just att lära sig att hantera den här manliga urkraften, om man så vill, med hjälp av hjälten eller barnet. Så att du kan styra den här manliga kraften på ett positivt sätt istället för att bara låta den löpa fritt. Just det. För jag tror där har man väl också botten till så här, beroende symptom, att liksom man går och gör saker som man vet att man inte borde, istället för att vara vuxen. Och styr den här kraften till, det är jättebra att vara stark när jag är på gymmet och ta i som fan, eller nej, men nu ska jag upp och hålla ett föredrag framför 1000 pers eller någonting och ha den, liksom, den staken och kunna göra det. Liksom. Sen om det är manligt i sig eller bara liksom mänskligt, absolut. Men det finns ju liksom krafter att tygla i allas liv. Jag förstår det. Det låter ju skitbra. Alltså så länge det används positivt. Det är det som är hela grundtanken för mig också. Liksom. Så, jag tror att du skulle vara en bra match i dina värderingar, som jag uppfattar det.
Ja, nice. Ja, men jag vill testa det som sagt och jag är definitivt öppen för det. Och som sagt, jag är inte och jag vill inte vara den som vill ge ett nytt paket till någon. Så det här är nya manligheten. Det är ju inte det jag är ute efter, utan hitta dina vägar. Så länge det är positivt eller åtminstone neutralt, alltså så länge det inte är negativt, så gör det som funkar för dig. Det spelar ingen roll om det är en religiös övertygelse eller om det är din inre krigare eller hjälte eller om det är något helt annat, något mycket mer könsneutralt. Go for it. Alltså, bete dig inte som skit. Sen är vi i mål liksom. Ja, jag tror liksom att liksom, som människa, man är på sin resa. Och att kunna se den resan utifrån och från olika vinklar. Och bara på något sätt konkretisera ner, vad är det jag liksom egentligen vill? Vem är jag och varför? På något sätt och hitta sig själv, som du var inne på. Kul att jag också bara så här, man måste se kritiskt om man ska definiera utifrån krigare. Så går jag och ser Deadpool och Wolverine och blir taggad när det blir en fight-scen liksom. Så det måste ju... Ja, men där har vi är väl också så här genetiskt framavlade på något sätt. Att jag menar, vi har ju krigat stammar emellan liksom i alla tider. Och de stammarna som var för fjolligare, om man så vill använda det uttrycket, ja, men de dog ut liksom. Så att du måste ju ha den typen av kraft också. Det är ju någonting i det som så här, bara för att ta klarspråk. När man vet att en sån scen är på väg i en sån actionrulle, så blir jag ju taggad. För att jag vet att man kommer få se Wolverine köra ut sina liksom, adamantium-klas, och så kommer det bli kaos. Men det är ju inte som att jag så här, vad jag önskar att jag hade adamantium-klas så jag kunde mörda folk. Men det är någonting i där som blir spännande, som är... Det är liksom fiction, men det är ändå någonting som är spännande. Och sen kanske man kan rättfärdiga det genom att säga att de sparkar uppåt. De slåss mot fienden som du vet är förtryckare, eller vad det nu kan vara. Räddar världen och så vidare. Det blir ju under det där flagget som man tänker att så här, det här är nice. Men man får ju ta det som fiktion, som film. Jo. Men i grund och botten, som du säger, det är ju så samma retorik som om man försöker trissa upp enligt liksom en religiös eller någon typ av statsstruktur, att nu ska vi döda dem där för att de är pedofiler eller de är onda eller de har mördat. Alltså, man justifierar ganska enkelt att men de där kan dö. Ja, det är som när man spelar tv-spel eller någonting. Så alla som har röda kläder på sig, det är bara att skjuta på. Ja. De är onda liksom. För att spelet säger att de är onda. Så absolut. Who am I to question it liksom? Det blir ju en form av avhumanisering oavsett hur man vrider och vänder på det. På en skala av det finns 7 ringar i helvetet liksom. Men man kommer inte runt att det är ganska grovt och brutalt. Och långt över gränsen. Men apropå de här 7 ringarna. De första typ 1, 2, 3, de är inte så jävla farliga. Vad är de? Nej, men jag kommer faktiskt inte ihåg. Men jag såg den där bilden för inte allt för länge sedan. Och jag vill minnas att det var väl typ så här, det är typ lite varmt. Alltså... Nej, men alltså tortyren kommer längre ner. Ja, jag fattar. Alltså om det bara är lite varmt. Ja, men det var inte så farligt. Jag tror typ om det var 1:an eller 2:an var limbo. Bara. Av de här ringarna. Eller om det var 3:an till och med. Så att det var liksom typ bara där limbo är ju bara så här plus minus 0. Ja. Nu kommer vi är man själv i limbo eller är man bland alla? Nej, men du vet limbo, typ om man, som i Ghost, Patrick Swayze. Har du sett den? Är du för ung? Det var länge sedan, men den har jag ju sett på tv. Nu känns det som att det kanske är dags att knyta upp säcken här. Nu har vi typ en lyssnare kvar. Ja. Vad vill vi liksom... Tack för att du är kvar. Exakt. Vad vill vi avsluta med för att liksom uppmuntra den här lyssnaren att prenumerera på min podd och sen gå och boka in dig på en föreläsning? Oj, jobbig pitch. Våran common ground level var att vi båda är nördar, eller? Ja, I guess, ja. Ja, det är ändå nice. Om ni level också vara nördar, det är perfekt. Vi möts i den biten. Nej, men jag har haft asgött här. Jag tycker att det är skitnice. Och att det är viktigt att förstå att sådana här samtal är ju oftast ganska breda. Det kan vara allt ifrån, har du gråtit någon gång, till samtalet om religiösa övertygelser. Som vi nämnde, det kan ju vara kontroversiella ämnen, men vi måste ju ta i de här grejerna. Ja. Det är ju ett brett spektra. Och ibland handlar det om att göra små saker, som att inte skratta åt en skev kommentar hela vägen till att du måste använda din kropp och hela ditt väsen för att stå emellan någonting som är viktigt att vi gör. Stoppa våld till exempel, eller vad det nu kan vara, övertramp och så vidare.
Och där tror jag tror att de flesta av oss som vi har varit inne på möts i det här. Och känner man att man har relaterat till någonting av det vi har pratat om nu, så är det väl där ett tecken på att man gärna vill prata vidare om de här sakerna. Och vi är ju kvar, det är bara att hojta. Och apropå det du sa, en sak som var väldigt positivt tyckte jag med den här mansweekenden som jag var på, var ju utöver de här övningarna så var det ju också ett segment som var för att man skulle definiera sitt eget mission i livet, vad man står för och vad är ens grundvärderingar, hur vill man göra världen bättre på ett eller annat sätt. Och jag tror att om man kan bottna lite grann i sig själv där och börja liksom, även som ung men också kanske som vuxen, fnula på vad är mitt, liksom, varför är jag på den här planeten, hur vill jag att världen ska bli mer positiv efter att jag har lämnat där. Då har man ju något att jobba med. Det är skitbra ju. Och du är ju ute på ditt korståg liksom. Inte som hundarnas konung, men i en annan variant. Ja. Definitivt. Jag brinner ju för det här. Det har ju hjälpt. Det blir så märkligt om jag ska känna så här, det här har hjälpt mig i mina relationer med mina killkompisar, med min familj, i kärleksrelationer. Och jag ser ju kopplingen till att det här är bra för samhället om vi alla hjälps åt med de här sakerna. Det är klart jag vill dela med mig av det här. Jag vill att vi ska göra de här sakerna ihop. Det blir lättare när du och jag krokar arm. Det blir lättare när vi hjälps åt med fler. Och det är för allas skull. Det är ju inte bara min åsikt och min övertygelse, utan jag är nörd på fler sätt. Jag har ju nördat ner mig i den forskning vi har. Och det är det jag baserar mitt engagemang i. Så ja, jag vill sprida det. Och det blir en form av mission såklart. En sista nördfråga. Har du sett Total Recall? Originalet med Arnold. Jag har sett precis den och remaken som kom från remaken var väl sådär. Vad heter han? Colin Farrell? Just det. Sånt där, va? Men i ursprunget så har du ju den här lilla mutanten i magen på vad han nu hette. Quaid hette Arnold. Men han sa ju open your mind. Open your mind. Ja, bend the spoon. Och jag tycker vi kan avsluta med att man ska öppna sitt sinne. Det låter bra. Det låter bra. Tack, är det Attila eller Attila? Attila. Tack för att du kom hit. Tack själv.